Ja, det var ju ett tag sedan som vi hoppade in i Siege, så jag tänkte att varför inte? Jag har spelat Siege ett tag på senare tid. Och är det någonting jag kan säga gällande det så är det att jag är relativt nöjd med vart spelet är någonstans just nu. Jag tycker att de har gjort ett väldigt bra jobb med att göra de olika förmågorna olika och att allting ska kännas annorlunda. Det finns fortfarande vissa saker jag inte tycker om i spelet, till exempel det faktum att jag just nu tvingas spela standard playlist. Jag kan inte komma in i ranked för det var för länge sedan som jag spelade ranked. Och man behöver tydligen vinna 5 sådana här matcher. Jag har spelat större delen av en vecka nu och jag har fortfarande inte vunnit 5 matcher. Dessutom att vinna 5 matcher kan lika gärna vara på grund av att du har haft tur med dina lagkamrater. Så att det säger inte någonting om huruvida du personligen är redo för ranked eller inte. Så nej, jag är inte sådär jätteförtjust i den ändringen. Jag är absolut inte förtjust i quick match ändringen. Herregud. Jag skulle säga att quick match är någonting jag överhuvudtaget inte ville röra nu för tiden. Tillbehörsändringen tycker jag är helt okej. Den har sina problem, men vad fan, vad har inte det? Det jag främst inte tycker om med den, det är att man nu måste ha lasern för att få snabbare ADS. Det makes no sense. Men jag förstår också hur de tänker, att det blir en avvägning. Du får snabbare ADS med lasern. Men om du använder dig av det så kommer du att kunna avslöja vart du siktar någonstans, vilket folk i Siege generellt sett inte vill göra. Om jag var dem skulle jag gå mot Bravo nu. Därför att fan också, vi exposed av Lion. Skytten nedkämpat, så vi har i alla fall gjort lite av vår del här. Vi sätter upp den där och ser om de luras av det. Inte för att jag tror det, men vad fan. Jag är nyfiken på om de försöker ta sig in här igen. Det hade varit väldigt kul om de... Vad det där är, det är en siktlinjesblockerare. Den blockerar siktlinjen för fienden. Så de ser inte att jag är här just nu. Om de kommer rusandes mot fönstret så kan det vara en dyrköpt läxa. Framförallt om vi ligger i flankposition för... fan också. Jag var fullständigt blindad där, men jag är ändå nöjd med... Jag är ändå nöjd med hur det gick i slutändan. Jag fick 2 av dem. Jag är nöjd. Hade jag insett att den sista där var Blitz, så hade jag kanske tagit det lite mer försiktigt. Jag tänkte inte riktigt, utan jag bara avancerade och helt plötsligt hade jag röjt mig. Jag borde ha tagit skottet mot personen som var bakom Blitz, och så borde jag ha backat. Misstag händer. Ja. Det är alltid lätt att vara efterklok. Secure the bomb. Jag tyckte i alla fall att resten fungerade som det borde. Där har vi en bomb. Vi kan sätta en siktlinjesblockerare här. Som den kommer fungera fint. Och sen så kan vi sätta två stycken där. Fan vet om vi kommer behöva sätta... Nej, jag är tveksam. Jag tror inte vi kommer behöva sätta en till. Vi ska i alla fall hoppa upp här. Ska vi sätta en av våra ADS där, så att den kan ge en 7 granater.
Det borde vi också varit mer aktiva med. Vi borde definitivt satt ut fler ADS-er. Så. Och så kan vi sätta en siktlinjesblockerare här. Som blockerar sikteslinjen för åt det hållet. Samma sak där. Ser vi till att ha en siktlinjesblockerare. Så vitt jag vet, om det här kan jag ha fel med, så fungerar de här så länge man inte skjuter igenom dem. Jag kommer behöva kontrollera hur de faktiskt funkar. Men som jag fattade så fungerar de så länge jag inte skjuter. Om jag försöker skjuta igenom dem så kommer jag bli röjd. Någonting annat vore faktiskt konstigt, ärligt talat. Vi ska plocka upp den där och så ska vi... Vi ska förflytta oss något. Vi ska placera ner den här så ska vi hålla oss kring A-bomben och vara ankare. Vi har blivit avslöjade av en drönare här någonstans i alla fall. Så att de vet vad vi håller på med. Men jag kan inte... Fan också. Vi har ingen mute som kan automatiskt rensa den här skiten heller. Och jag vet inte vart den förbannade drönaren är. Normalt sett så brukar man ibland vid såna här tillfällen gömma en drönare i... Vi går runt. Ah, fan också. Lion är nedkämpad. Där fick han. Siktade för lågt. Det där var helt mitt eget fel. Jag förväntade mig inte att de skulle komma ovanifrån. Och eftersom jag inte förväntade mig att de skulle komma ovanifrån så såg jag henne för sent. Och när jag såg henne så siktade jag för lågt. Det är lite frustrerande att veta så här i efterhand exakt vad man gjorde för misstag. Men inte att kunna göra någonting åt dem. Och göra så att man inte gör dem just då. Det är lite frustrerande. Bara lite. Nej, men jag saknar den tiden då Siege absolut var det spel jag identifierade mig mest med. Och jag vill gärna spela Siege mer. Jag behöver inte nödvändigtvis spela Siege till den och snälla säga att han vet om att han behöver spela tid. De plantar helvete. Ja, de hade inte kunnat sluta planta. Det var ju... Ooh, det där var ett riktigt jävla turskott. Jag saknade lite den här tiden då Siege var mitt... Oj! Han oj. Vilket jävla sätt att förlora en match på. Åh, den sista killen hade blött ut. Jag saknade lite den här tiden då Siege var mitt främsta spel. Men inte sådär jättemycket. Just nu har jag har spel jag identifierar mig med. Och herregud, jag identifierar mig fortfarande en hel del med Siege. Och det faktum att jag fick tillgång till Rainbow Six Marketplace för att byta ut några av mina skins, sälja några, köpa andra. Det har inte gjort saken sämre, ärligt talat. Så jag hoppas på att det här kanske inte blir någonting som publiceras speciellt ofta, men jag hade tänkt att någon gång ibland så ska jag liksom bara spela lite Siege, prata om det, för jag tycker det här är en jag är öppen med att mina videos görs främst för en person, mig själv. Sen så är jag glad över att det finns folk som vill titta på dem. Och det här formatet att bara sitta och spela Siege och samtidigt prata om det, jag finner på ett konstigt plan att den frustration och
Den frustration jag ibland kan känna av att spela Siege, den finns inte på samma sätt. Jag tror att det har att göra med att jag tvingar mig själv att faktiskt prata under tiden. Det är inte så att jag har en hot mic. Allting jag säger kommer plockas upp. Och jag kan ibland tillåta mig själv att påverkas personligen av om det går dåligt. Men när jag pratar så här, då gör jag inte det. Då måste jag låtsas som att det finns en publik som sitter och kan roas ifall jag blir lite arg. Och jag tror att det är hälsosamt för mig. Mycket hälsosamt för mig. Att sitta och spela på ett mer, på ett lugnare sätt. Fan också. Jag såg inte ens vad fan de... vertical play. Min eviga baneman. Där tänker jag inte ens säga någonting om. Jag har alltid varit skräp på vertical play. Men i alla fall, att bara sitta så här och snacka Siege. Nu vet jag vad videon kommer heta också. Det tror jag faktiskt att det här borde jag göra till en grej. Sen så kommer jag väl antagligen sitta och prata och spela mer än vad jag faktiskt laddar upp. Men den här matchen kommer jag nog ladda upp. Det är jag rätt säker på. Jag menar, ingen kommer få reda på om jag bryter det löftet mot mig själv helt plötsligt, eller hur? Men vi får se. Jag tror att den här matchen har gått så pass bra ändå att jag... Eller bra och bra. Jag blev precis skjuten genom taket för att jag inte kunde få grepp om en av de grundläggande delarna i Siege. Men vad fan... Azami har en riktigt bra position där. Jag är ändå lite imponerad över deras vertical play där. Det var faktiskt riktigt bra. Sen så hade de nog mer tur på den punkten än någonting annat. Men här gäller det för dem att bara spela tid. Bara liksom snyggt jobbat. Problemet är bara att vi har bara Sami. Vi har ingen annan. Men de har å andra sidan nog bara de operatörer som de har där. Jag är inte säker på att de kommer försöka att gå om... snyggt. Om jag var Azami så skulle jag kasta en av hennes gadgets mot fönstret. Jag skulle stänga av fönstret helt och hållet. Jag ska se om det finns någon slags... fan. Nice try, man. Nice try. Jag skulle ha försökt stänga av fönstret så jag inte behövde oroa mig för det. För det är ändå fönstret de behöver komma in igenom. Om de ska... vi kör Thatcher med AR-33. Och här kommer jag begå en riktig jävla hädelse. Riktig hädelse. Jag mår nästan illa över vad jag kommer begå. Och det är att eftersom man nu måste ha lasersikte för att få snabbare ADS, och jag prövade den här kombinationen som jag nu ska använda på skyttebanan och var jättenöjd med den, så har jag gett Thatcher lasersikte. Jag har cosplayat Thatcher. Verkligen cosplayat, liksom skaffade replika Sasgeran. En jättefin genomarbetad cosplay som blev stulen, och fuck den jävla pundaren som tog den. Han vet inte ens vad han gjorde med en. Var så påtänd att han dumpar in i en container eller något sånt. Där har vi nog också en anledning till varför mitt intresse för Siege bara fullständigt dalade. Att sätta ihop en cosplay för 12 000 spänn. Och de fick tag på honom också. Det var ju det som var det roliga. E-sportstudion jag lånade ut dräkten till hade övervakningskamera. De fångade, hade liksom blodspår. Blodspåret blev en match. Det var en rättegång. Jag fick komma med liksom mina ersättningskrav. Och rätten bara, nej. Käranden kan, eller målsägaren kan inte bevisa att det hela faktiskt var värt så mycket. Och jag liksom bara, sakerna går inte att få tag på längre. Jag hade jävla tur när jag fick tag på dem första gången. Men att jag skulle få tag på dem en gång till utan att betala pengar jag inte hade. Nej. Och e-sportstudion
går inte heller så bra för. Så de och killen är en vän. Jag vill liksom inte setting up a charge. Ah, fan också. I'm planting. Cover me. Ah, fan också. Där fick vi honom. EMP ut. Som sagt, den där skytte grejen jag tog fram på skyttebanan var riktigt jävla effektiv. Åh, herregud vad vi spelade bra där. Jag insåg inte att jag hade defusen. Jag var så upptagen med att berätta om de dåliga nyheterna och hur bitter jag var över den där stölden och allting sånt. Att jag var så bitter. Och skulle berätta liksom för er om hur allting var skit. Och så jag insåg inte att jag hade defusen fast liksom, åh titta, där är en bomb och vänta nu här, nu finns det en ikon som säger att jag kan planta. Och då tänkte jag liksom bara, en sak ska jag säga om att spela Siege. Förseningar tar död på mer vinster än någonting annat. Så länge man plantar i tid eller liksom avancerar i tid eller ger sig själv lite andrum med tid, det är bättre att vara för ivrig än att inte göra någonting alls. Enda undantaget är ibland om man är på defensiv. Då gäller inte det alltid den regeln. Då kan det ibland vara bättre att ha is i magen. Men som anfallare gäller det att det nästan alltid är bättre att göra någonting än att inte göra. Där har vi Capcan och vi förlorade vår drönare. Nästan alltid bättre att göra någonting. Visst, vi alla hade kunnat nedkämpas. De hade möjligtvis kunnat defusa. Men vad som hade hänt då, det är att vi hade förlorat ändå. Vi hade förlorat och defusen hade inte varit nere. Nu så gjorde det faktum att defusen var nere att de blev lite stressade. Vi lyckades sätta press på dem och dessutom så visade det sig att AR-33 fungerade väldigt bra med det lilla setup jag har gett den. Så nu har mitt lag bestämt tydligen för att jag ska ha defusen igen. Och det säger jag väl inte nej till. Problemet är bara det, jag är inte säker på att vi vet vart bomben är någonstans. Jag tycker om att Blackbeard kör det rosa skinnet. Jag brukar göra likadant, ärligt talat. Ah, fan också. Jag var övertygad om att jag var utom räckhåll, så att säga. Det var jag inte. Den där matchen lät vi bara komma ifrån oss. Jag tror att vi blev för självsäkra. Vi var för självsäkra. Vi hade liksom ingen tanke på hur vi skulle följa upp. Och vi visste egentligen inte vad bomben var. Och jag, av alla personer, kan inte den här kartan. Vilket är synd, därför att jag tänkte att ja, men som anfallare kommer det säkert gå lite bättre för oss. Nej. Kanske inte. Jag överväger faktiskt att ta en titt på hur L85 fungerar. Men L85 för mig har alltid varit Sledges vapen. Jag är extremt förtjust i HK-vapen generellt, Häcklen Kors. Och HK-33 i synnerhet. Och 53 för den delen. Jag får hoppas på att vi blir bättre på spaningen den här gången så att vi kan hitta vart allting. Vi har fyra fiender nedkämpade, vilket placerar sig tredje plats där. Jag önskar att jag kunde kritisera Capitao för att han inte verkar skjuta några, men jag har varit i för många matcher där jag själv inte skjutit några, så allting handlar om tur och tillfälle. Och det är inte alltid man får tillfället.
Fan, vi förlorade drönaren innan vi kunde lokalisera bomben. Vilket var surt. Jag hoppas mina kamrater har mer tur, men uppenbarligen inte. Jag misstänker att det här kan bli en återupprepning av förra vändan, ärligt talat. Ja, vi har blivit... Unmanned drones, fucking laser sights. Kom igen. Fan också. Breach charges hot. Sätter en EMP som inte gör så där jättemycket nytta. Fan också. Titta. Det där var snyggt. Op 4 eliminated. Ja, det var det. Det var tur. Ren och skär jävla tur. Första skottet. Första inbrytningen där jag insåg att jag var på väg att faktiskt göra ett bra jobb där. Den inbrytningen, det första skottet. Ja. Första skottet där, det var en perfekt nedkämpning efter en breach som de uppenbarligen inte var beredda på. Jag tror inte de var beredda på att jag skulle komma från det hållet. Men andra där var det verkligen bara det att jag måste ta skottet, jag måste nedkämpa, jag måste köta på helt enkelt. Jag är fortfarande lite så här, oj, fan. Fungerade det? För det är verkligen så. Sen så är det, om det är någon sak jag också behöver göra, så är det att kolla upp i detalj hur de här förbannade siktlinjesblockerarna fungerar. Jag kommer behöva googla fram den detaljen och se om jag använder dem på rätt sätt. För just nu förutsätter jag att så länge jag inte skjuter så länge de inte har en drönare bakom den, så kommer det att fungera väl. Det är i alla fall så jag ser det. Vi tryckte fel knapp där. Vi ska ha den. Och sen ska vi faktiskt sätta en ADS. En ADS hade vi faktiskt där. Frågan är bara vart vi ska sätta den andra ADSen. Jag tror inte vi har någon ADS här. Så den får sättas här. Det är fin synergi förresten att man med jäger har en siktlinjesblockerare. Eller tre stycken siktlinjesblockerare och tre stycken ADSer. Lite så, och det gör att man kan i princip sätta en i varje vinkel. Nu borde vi täcka. Jag vet inte om vi täcks av en siktlinjesblockerare ditåt. Jag är osäker. Mycket osäker faktiskt. Jag tror att vi gör så här. The diffuser is there.
Det här går ju bra, ja. Jag tror, eller för sig, nu fick vi ju deras hardbreacher. Men om jag var dem skulle jag försöka hardbreacha mig genom den där. Men jag vet inte om de har en hardbreacher till. Jag vet inte vem det är de har utöver. De har Twitch. Det visste vi på grund av drönaren. Och Twitch is left. Och det är bara att spela defensivt här. Got her drone. Så, då fick vi henne drönare. Och då fick de Twitch också. Men jävlar vilken jämn och trevlig match. Den här matchen var riktigt jäkla bra. Det här är Siege när Siege är som bäst. Ja, definitivt. De var definitivt. Castle of Valor. Och Pulse Valor kör vi på. Kan kolla vad vi har fått från. Vi hamnade alltså på tredje plats med 7 kills. Jag är nöjd. Jag är jävligt nöjd. Ytterligare en level på Battle Passet. Vad trevligt. Får se nu här. Då har vi level 157. De majoriteten av de levelserna grindades ju då när jag, på den gamla goda tiden får vi väl säga. Jag är lite förvånad över att jag inte ligger högre upp. Då ska vi ta en titt här. Vi har en bra, vi har några Bravo packs. Unlock tile ska vi göra. Jag tror inte att jag har ytterligare en tile att låsa upp. Nej, det har jag inte. Men jag börjar närma mig. Det här är nämligen vad jag är ute efter.